Körkort. Hörru, snackar du med mig? Eller? Eller? Snackar du med mig? Alltså, för morsan tycker jag ska ha de här, men de är så jävla plugghäst. Och jag är mer coolare bakom ratten, om du ser mig nu så här. Ser det bra ut? Eller om du jämför med de här kanske? Är det Cribs? Gillar du dem? Men hörru, schyssta. Jag kan bara ge ett tips. Hörru.